Ja, hej allesammans! Hej! Max Magete, ja. Jag skulle gärna dyka upp här ikväll med en trio. Och det blev inte en trio. Det blev en hel rockorkester. Och min rockorkester heter Emanuel Söderberg. Han sitter här. Vi tänkte spela ett par låtar. Vi blir väl ungefär 25 minuter, en halvtimme ungefär. Och det blir ganska deppiga saker. Så det är bäst ni håller er varma. Och bara därför jag tänkte börja med en liten gladare sång. Det är mycket som går i... Jag skriver mycket såna här låtar som klagar över mycket och vi... Ja, saker och ting är rätt eländiga. Men den här första låten som jag ska spela är... Det är en hyllningssång till Sápmi. Som sträcker sig från Tromsö till Sopero. Vars var det med jag var? I Hoveberg där mina föräldrar bor och... Några andra platser också som jag har i mitt hjärta och som har betytt väldigt mycket. Jokkmokk förstås! Yay! Den här sången heter Mobilia ja muhtin jäitä laulu. Sedan jäitat lei ohke saajis. Kosalu suhtas tallan mun juukka vaada pajas. Ja ette salu lihka nais. Oi soppar vuolle soppar. Mun soppai toppe orruna. Alu puuris pohti tohtu. Mun toppe vuonja stupa. Mun vaidi tärva stupa. Ja julki tavia kessa rohti. Se on manu piirroon. Ko onne johka pohkai mun vuokka pohtsa luusa, kos onna illa harvomaanan. Puhta tille tatsjaan, ton värte vahku katsa, ne vaivu nuhto suurin. Stoppe kukken jämt landas. Orro vaan enni jahti. Kos piemmo aru vertis. Ja Sápmille liekas. Mon tiedän johki valka vaatis. Voi asan, motkustan. Vilja vuotsimään mun käy viidan. Meille vuoreda musa. Kun se on matopi. Keset kuolta keinus, no kuorus jahki mun jäytälle johtan kiinis. Mutta leskan kunnon, sen parempas vuotto mun elätä erätilis. Mongai vida, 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 mongai vida